Välkomna till säsongspremiären av Intresseklubben. Det här är vår tredje säsong och det betyder att vi har kommit fram till bokstaven C. Alla program kommer att ha teman som börjar på C och vi börjar med allt från prinsessan Estelle till Jonas Gardell. Från Sean Banan till Sean av Iran. Kvällens tema är celebriteter. Och därför tre kända och en ökänd. Babben Larsson, David Batra, Annika Lantz och Anders Jansson. Och nu är det så att alla har ju fått sin egen lilla tryckknapp. Ska vi höra dem låta, Babben? Distinguished foreign guests, herr talman. Nästan lite kusligt. Jag vågar, okej. Riksdagsledamöter, kommunfullmäktiges ordförande, kära örebroare. Förlåt, Arboga. Ja, det är en celebritet som har blivit känd på egna meriter. Även vårt poängsystem är ju känt för att vara lite obegripligt. Man får en poäng för rätt svar, en poäng för ett intressant svar som då inte alls behöver vara rätt. Och 10 minus om man säger något som är fel och förutsägbart. Vi ska ta ett exempel. Vad heter världens saltaste sjö? Då kan man säga... Döda havet. Ja. Och då händer det här. Då får man 10 minus för det. Ja. Men inte nu, för det här var bara test. Det är inte säkert att det är så. Men det är så jobbigt att dra ifrån. Var det därför ni sitter tysta? Ja. Ni låter mig bära detta. Ja, vi har gjort det här. Vi har gjort den här grejen. Världens saltaste sjö är Don Juan-sjön på Antarktis. Den är så salt att den aldrig fryser, trots att det kan bli mer än minus 50 grader kallt där. Det är dags att börja med celebriteterna och vi tar sikte på högvilt. Hur tyckte Julius Caesar att man skulle jaga älg? Herr talman. Den är effektiv. Alltså ja, den... Jag vet att Johan går igång på det. Ja, jag tror att han tyckte man skulle jaga älg med lans. Annika Lantz. Jag blir både... Det var både fel och oförutsägbart. Men det var kreativt, tycker jag. Jag blir både generad och stolt. Ja. Jag tror att han ville att man skulle jaga den med Batra, David Batra. Ja. En gammal slunga som han hade på den tiden. Vad ville han med händerna? Ja, man skulle... Med stor inlevelse ska man jaga Man skulle driva den åt väster. Nej. Och så pekar du just åt Johan. Jag vet inte, jag räcker upp handen. Ja, men det, du har en tryckknapp också. Jag vet, jag använder den, men det är en sån mörk basröst. En sån alfahanne på min knapp, så den hörs alfahanne, inte. Alfahanne, det är kul. Ja, jo, jag försökte... Bild det till nyårskrönen kan jag ge mig. Alfahanne, det är ju kungen. Det är en catchphrase. Jag försökte jobba med ironi, men jag har inte kommit till Skåne. Men vi ska se här... Vad detta är roligt. Jag kan inte ironi. En alfa han är... Ja, han ville hänga dem. Han vill hänga älgen. Det är så han vill döda älg. Ville. Genom avrättning. Men häng. Korsfästelse. Det är en rolig syn, alltså en hängande älg i, ja. I typ en tvättlina. Ja. Eller inte så rolig kanske. Nej. Men, det kändes som en rolig i ditt huvud. Ja. Nej, det var inte så roligt. Nej, det var inte. Nej, men vilka redskap skulle man använda enligt Julius? Inte rep då, det är inte kloero. Nät. Och träud. Vatten. Ledamöter. Nej. Nej, inte nät. Vatten. Inte vatten heller. Det är ett redskap. Jo, men det är ett redskap i det här fallet. Herr talman. Den är mycket sämre. Den är ju oerhört användbar, den knappen. Jag kan ju bara säga att jag vill ha en biljett till Alvesta. Förlåt, Arboga. Jag kan inte använda den. Jag har mitt favoritvapen, katapult. Vänta. Utveckla det lite. Ja, man skulle ta antingen rund hackade stenar eller kanonkulor och skjuta med katapult. Alltså man ska inte upp älgen i katapulten. Nej. Hur ska man så ett varnande exempel på andra älgar som. Det gör han. Man skulle använda katapult mot älgen, inte. Nej, det är inte det. Man kan ha ett mindre djur i katapulten och skjuta mot älgen.
Det kan man, men det är inte katapult. Var det en igelkott som bara bam? Som en slaktmask fast gånger tusen. Ah, nej, med ballista. Ledamöter. Barista? Nej. Jag är med barista. Vad säger han egentligen? Ledamöter. Ledamöter, okej, okay, okej. Okay. Du har fått uppmärksamheten, ta vara på det nu då. Jag tror, det var ju ändå Julius Caesar, jag tror gift. Fast det var väl Livia, va? Man smörjde in skogen med cyanid och sen så... Varsågod. Nej, men han gifte sig helt enkelt med älgen. Men detta är alltså... i chock. Men Livia, hon förgiftade fikonen. Så det var ju så hon tog kål på en av de här som hade genomskådat att alla blev förgiftade. Mm. Och sen så dör han och sen så kommer någon in och sörjer och säger by the way, don't touch the figs. De har varit ute och injicerat gift i fikonen hängande på träden. Och det kanske han ville att de skulle göra på kottarna. Ja, men injicera kottarna. Injicera kottarna med gift. Mm. Betyder det något annat på gotländska? Nej. Injicera kottarna med gift. Nej, detta är, alltså, jag kan säga, detta är redskap som ni allihopa har använt. Vanliga, hedliga redskap. Bopprep, naturligtvis. Bopprep. Tegelsten. Ja. Är det det första redskapet du kommer tänka på? Det har du använt. Tegelsten. Ja, men det var, jag tänkte att skruvmejsel, var... hammare, spik. Vi närmar oss. Men jag bara redskap. Du har sagt tegelsten och vatten. Du ska se Annikas hus, det är fantastiskt. Herr talman. Ja, men då tar jag redskapet smör. Ja, ni kämpar för tvivlet, men rätt svar är... Julius Caesar tycker man ska jaga älg med yxa eller såg. Men gud vad enkelt. Såg. Och då, hur då? Mm. Jo men så här tror jag. Jag hade frågat oss hur då. Ja, det. Men gör man inte en klassisk romersk grop? Alltså en grop. Ja. En romersk grop? En romgrop. Har du varit med? Populär på 70-talet efter Kristus. Det är gruppsex för dyslektiker. Exakt. Fastna inte i romgropen. Du fick ont i armbågen. Förlåt, armbågen. Förlåt Annika. Nej. Jag tycker att det var bra. Jag fick en chans att tänka och det hjälpte överhuvudtaget inte. Men jag tänker att längst ner i gropen lägger man sågblad. Mm. Så att när älgen faller ner så skivas den samtidigt. Sen är den bara att grilla så att säga. Herr talman. Mm. Alltså, jag kan säga så här, på tal om armbågar, det handlar om knän. Ja. Herr talman. Jag tror att han tänkte att älgen är hög, den är svår att hugga ihjäl. Man sågar av den längs med knäna, får ner höjden och då kan man hugga den i huvudet. Vad förvånad du ska gå. Detta, man kan också säga att det hänger ihop med hur älgar sover. Mm. Får jag bara ändå stanna kvar två sekunder vid babben? Du menar alltså att man sågar av den när den står och gör något annat? Ja. Och sen när den ska gå iväg. Man får ju smyga. Så att man till exempel har söm med det på kottarna då. Ja. Och spyrer lite så här. Ja. Och då sågar man folk som fan som puff som man är. Så det är en trestegsraket egentligen. Man måste vara flera. Nej, men vänta nu. Det hänger ihop med hur de sover. Man sågar förstås i sömnen ju. Ja. Men alla älgar sover väl olika. Vissa sover på rygg och vissa sover i fosterställning. Vissa sover hemma, vissa sover hemma. Vissa sover ju längst ner i romgropen. Och skämmade. Ja. Nej, jag ska ta svaret här. Julius Caesar trodde att älgar saknade knäleder. Därför var han också övertygad om att älgar inte kunde ta sig upp om de ramlade omkull och att de dessutom sov lutade mot träd. Så man behövde bara såga lite i trädet så att de föll när älgen lutade sig mot det och sen kunde man slå ihjäl älgen när det låg det. Julius Caesar. Vem var nära? Nära, väldigt nära. Nära. Väldigt nära. Han hade skrivit en bok... Kommentari de Bello Gallico, ursäkta uttalet. Men detta är kommentar till den galliska krigen då han beskriver hur man jagar älgar utan knän. Ja, och det fanns även... Kapitel 1. Även ungefär drygt 100 år senare skrev Plinius den äldre 77 efter Kristus om Aklis. Det var en konstig varelse som levde på ön Skandinavia och de hade stor överläpp och inga knän.
Låter som en Hollywood-fru, men... Vem har tagit den här bilden? Det var inte fullt så många fulla. Bingo det är mer, innan han började med tjejer. Det här är Bingos bästa naturbild. Vad vet ni om älgars sömnvanor? De ligger ner som en ko. Som en ko, och hur ligger ko? Ja, de viker in frambena och bakbena under sig och ligger. Precis, ja. Som de har ju fyra magar, så de ligger i disslen. Vad händer om de ligger på sidan? Får de trumsjuka då? Vad innebär det? Ja, trumsjuka, det är ju att då får man ju, då blir det nog vredan och slag, så man måste liksom gå in och slå hål på tarmen och släppa ut gasen och sånt där. Ja, men vormen sväller upp. Ja. Ja. Det är trumsjuka. Har du gjort det någon gång? Det lät som det. Det har hänt på gården, ja. Jag var liten när vi hade kor. Var detta innan eller efter ni hade sågat av knäna på dem? Eller? Jag tror våra kor var osågade faktiskt. Ja, man ska vara försiktig med osågade. Vi jobbar små hack i klövarna på dem. Får jag fortsätta ställa jordbruksfrågor till Babben? Ja, det kan vi gott göra. Ja, jag undrar varför ni gjorde hack i hovarna? Det var bara hovar, det är hästar. Kor och klövar. Ja. Snap. Ja. En jordbrukssnap, Annika. Det var ett skämt, Annika, you know. Ironi, så kanske inte har kommit. Jag kommer förlora idag också. Så är det. Om Julius Caesar fått bestämma hade älgjakt och skogsavverkning varit ett och detsamma. Vad säger ni? Är ni redo för nästa celebritet? Yep. Då undrar jag, vem är världens mest spridda människa? En självmordsbombare. Ja. Oh. Världens mest spridda människa. Ja. Oavsett hur det är spritt, så att säga. Ja, det är väl så enkelt att det är ju nästan Marilyn Monroe. Det är alltså, svaret är ju här. Nej. Det var för enkelt. Ja, vi vilsledde kraftigt här. Alltså. Ja, nu börjar jag fatta. Ja, men du säger det. Jag tror det är drottning Elisabeth, eftersom hon är på alla frimärken i hela... Nej, titta där. Härligt förutsägbar. Hej, jag heter Babben. Jag är fel och förutsägbar. Ja. Nej, detta är någon som är bokstavligen är odödlig. Oj. Jaha, Jesus? Nej, det är inte Jesus. Han dog. Detta dog ju. Ja, men han återuppstod ju. Jo, men det är inte samma sak. I tre så att de slog in spikarna. Nej, det här går inte. Nej, just det. Exakt, en söndagsskolesnap. Han gjorde en snabb flipper och så tilt på det. Nu tar vi dem. Kom igen, Barabbas. Ni kommer aldrig klara detta. Detta är Henrietta Lacks, heter hon. Nej, det hade jag nog aldrig klarat. Hon har räddat livet på miljoner människor. Hur då? Hon var sjuksköterska. Var hon just det? Duktig, säg. Är du färdig? Nej, men är det så att man har någonting av hennes DNA i smittkoppsvaccinet? Det är inte riktigt så, men du är väldigt nära. Donerat blod. Blodtransfusion till väldigt många. Nej, men hon, man kan säga på sätt och vis att hon lever än idag. Hon är odödlig. Vad gjorde de surdeg av henne? Det är den som heter Barbro, ja, som man får då och då. Henrietta Lacks dog 1951, men hennes celler lever vidare och förökar sig i tusentals laboratorier över hela världen. De anses vara odödliga. Mm-hmm. Så detta är hennes celler. Ja. Men lämna oss inte med det här. Jag vill veta mer om Henrietta Lacks. Ja, men hon dog 1951 i livmodercancer, 31 år gammal. Men så visade det sig att hennes cancerceller var extremt aggressiva och livskraftiga. Så de fortsatte att föröka sig utanför hennes kropp. Så de skickades runt från provrör till provrör, från laboratorium till laboratorium i världen. Och än idag. Än idag. Och de här har ju då bidragit till enorma forskningsframsteg. Jonas Sorg, han gjorde poliovaccinet baserat på forskning på hennes på hela cellerna. De första mänskliga celler som klonades överhuvudtaget. Och hela celler. Cancer, AIDS, massvis med forskning. Det har lett fram till 11 000 olika patent.
Och 60 000. Hennes celler har jag forskning på hennes celler. 11 000. Vilken grej. Alltså. Ja, och mer än 60 000 vetenskapliga artiklar. Så att hon har betytt enormt mycket. Och betyder är det då? Varför är det tre bilder på henne? Är det för att symbolisera spridningen? Vad sa du? Varför är det tre bilder? Det är bara en, Anders. Är det passfoto? Ja, då kan vi det här, tror jag. Vi går vidare i vårt celebra sällskap. Vad hade man gjort för att få den här medaljen? Oh, oj. Man hade ätit flest korvar. Ja. Jag odlat det bästa skägget. Det ser man ju på. Oh. Ingen skäggtävling. Nej. Det är ett framförande. Det är när man har kommit med en ny originell tanke i dåtidens intresseklubben och man fick ett poäng även om det inte var sant. Jag känner tydligt vad du är ute efter. Du fick en poäng. Nej, men det är egentligen mer ett intyg. Mm. Men har det här med skäggskatt att göra? Det har det. Det är helt rätt, Anders. Man får detta för att man har betalat sin skäggskatt. Skäggskatt? Ja, alltså Peter den Store var ju den första tsaren som var utanför Rysslands gränser. Han jobbade som snickare inkognito i Holland. Det är en otroligt rolig bild. Med säkert 19 spetsnads 1700-tals killar runt sig. Då var alla renrakade i Holland. Och då tyckte han att man skulle införa skatt i Ryssland på de som vägrade raka sig. Och betalar man den skatten så fick man ha den, eller? Ja, så är det. Precis. Helt rätt. Oh, det var bra. Wow. Ja. Men hur var hans relation till mustasch? Peter den Store, mustascher? Nej, men det gillade han. Han gillade det. Hans fru hade ju det, Katarina. Han gillade absolut mustascher. Hur då? Nej, men han ansåg att det var istället för servett och närmre. Nej, inte fullt så. Nej, nej. Men i mustascher det var viktigt, så han införde att det var obligatoriskt med mustascher inom armén. Men det här är ju problem nu, såg jag, att det försvinner miljontals liter med öl i engelsmännens mustascher och skägg, står det i tidningen bara häromdagen. Och hade de vetat det här hade de rakat sig med en gång, för de förlorar liksom centiliter varje gång de dricker om de har mycket hårbeväxt. Men kan de inte bara vrida ut det när de går därifrån och säljer? Det kan man väl göra, men då får ju någon annan det. Man vill inte dela med sig på det viset. Nej, vi män har ett helvete ibland. Vi fortsätter med celebriteterna. En av de mest kända svenskarna i världen är naturligtvis Ingvar Kamprad. Så nu undrar vi, vad är IKEA-effekten? IKEA-effekten? Ja. Är det den människans inneboende kraft att ändå sätta ihop något trots att det fattas en skruv? Ah. Nej, okay. Ja, det är en sån eufori som inträffar när man har lyckats och skruva ihop en enkel jävla bokhylla med stödkryss, så att man tror plötsligt att man kan göra precis vad som helst. Du är väldigt nära, du får poäng för detta, för du är väldigt nära. Bra, man. IKEA-effekten är nämligen ett psykologiskt fenomen som gör att man värderar något man har gjort själv orimligt högt. Detta är alltså tre stycken amerikanska ekonomer som har undersökt detta. De gjorde experiment där deltagarna då hade fått sätta ihop inte minst IKEA-möbler och värderat efteråt. Och då värderar de sina egna möbler mycket högre än andras. Jo, det känner man ju igen faktiskt. Ja, så att, och detta gällde alltså, även om man hade satt ihop den fel, så var den ändå lite mer värd än de andras. Man kallar in familjen, titta vad pappa har gjort. Ja, exakt. Jo, vi sa det mycket om. Nu är vi tysta, nu är pappa lycklig. Ja. Ja. Eller hur? Så att, men det finns jättemånga. Det är på ett företag, projekt som man har investerat mycket tid i, värderar man också extra mycket. Nej, men det är om man tillverkar en present till någon. Mm. Ja. Oh, fast. Det kan ju också vara fruktansvärt patetiskt. Ja. Mm. Det har ju väldigt mycket med ålder att göra. Det är ju okej. Mamma, jag har gjort en teckning till dig när man är 10. Mm. När jag nu helt plötsligt gör det till min fru, då är det inte okej helt plötsligt. Ger du en teckning? Det är en teckning när jag målar huset. Ja, men det är nog, den rösten är nog problemet, ska jag säga. Ja.
Om du ger henne teckningen och så skriver du presentkort. Just. Och det här ska jag göra i sommar. Ja, men det är en klassiker när man ger kuponger. Det är så jävla... Nej! Ja, men sommaren har gjort det, jag har inga pengar. Här får du lite kärlekskuponger. Den här kupongen är en kram. Här är lite 20 minuter hårdgen. Har ni aldrig gjort detta? Nej! Har du gett då är det en kupong på en kram? Ja, typ. Fast kanske lite mer. Flytta hitåt närmare. Nej, she's mine now. Det har du gjort i vuxen ålder detta alltså? Ja, nej, vuxen. Alltså jag vet inte om du kallar 29 vuxen, men det är... Jag har upplevt med mig själv som vuxen. Har ni aldrig gjort detta? Det du missar är att du missar ju hela IKEA-effekten. Din fru måste göra någonting själv. Nej, fast på vissa av lapparna behövde hon inte göra det. Okay. Så att det var... Nej, men intressant. Jag har faktiskt aldrig behövt ge någon en lapp för att jag ska få hångel. Det har gått bra ändå. Men, ja. Men, ja. Och det känns ju också otroligt obehagligt. Vi är gifta, så att... Är det en skånsk grej? Eller... Det är en skånsk, absolut en skånsk. Och det faktum att hon inte skulle göra något under 20 minuter långa hånglet låter också otroligt obehagligt. Jag känner att jag berättar detta i fel forum. Men det jag reagerar på är, det var ditt uttryck, få hångel. Ja. Få hångel. Få hångel. Har du fått hångel. Det? Ja, jag... Är det något du upplever att du får? Har du fått det på kupong eller? I... Du är väldigt passiv. Ja, det känns också väldigt passiv. Ja. Men det är lite så man gör på Gotland. Man lägger sig, det kommer någon, man får hångel. Man kanske är ett halvt utslaget tillstånd. Man får lite hångel, man säger, och sen... Är du färdig? Jag måste sätta bussen. Har ni bussar på Gotland? Ja. Jag tycker också att det var väldigt... Nu försöker jag projicera allt. Ja, jag kände det. Hur mycket skit jag fick för mina kuponger. Men såna här hångelkuponger, kan man ta med dem? Inte kanske till affären, men när man går på krogen på helgen, kan man använda dem? Nej, de gäller ju du kan inte byta bara mellan ut dig och dem. Mig. Och... Det känns ju... Vad var det för jävla mil? Ja, men jag har ju inte fått någon kupong. Nu verkar nej, men jag kan absolut visa att dig att du inte vill hångla, för du säger bara så här. Alltså, det är inget svårt att göra kuponger. Det är bara att ta en post-it-lapp och skriva någonting på den. Och det räknas som en kupong. Det är inte så att jag anlitar ett tryckeri och... Ja, men är det så här, Anders lilla värmestund, ja. Här kan vi ha mysigt. Men är det en gång? Det där lät ju snuskigt. Jag kan visa dig min kupong. Men är det en kupong på allt eller är det som är bindor att det är 30% bara? Eller? Om det är detta svaret jag får när jag ger dig en sån kupong så vill jag inte vara tillsammans med dig längre. För då... 30% på hångel, det måste ju vara att man använder inte en arm till exempel. Det känns ju ändå aktivt i ditt sällskap tycker jag. Ja. Är det okej om jag använder ena armen? Så är det. Se min kupong också. Ja. Så är det. Om man gör något själv så tror man att det är bättre än vad det är. På tal om... Ja. Oj, så är det. Nu lite kungligheter. Varför var drottning Elisabeths valtand värd en förmögenhet? Hennes val... Valtand, en vanlig valtand. Liksom. För att de flesta andra har hörntänder och det är väldigt ovanligt att man har en valtand istället. Nej, men det var det, en valtand. Fast man trodde ju att det var någonting annat. Valpenis? Nej. Tänk själva, någonting som är eftersträvansvärt och... Mytomspunnet och... Den heliga graalen. Enhörningshorn. Enhörningshorn. Ah. Det är precis det man trodde att det var. Så, 3 meter långt. Vilken jävla jättehäst. Ja. Fast det var ett skägg. Vad är det där för jädra hybrid? En hipster enhörning. Ja. Titta så den står lutad mot trädet. Typ. Fast, jag undrar om man har betalt skäggskatten. Ja. Man ser inte vad spjutet har gått in i röven. Men det sticker ut genom huvudet. Ja. Alltså. Ja. Den blicken där. Men vilken sorts val har en tand som kan se ut som ett enhörning? Narval. Det är rätt. Narvala. Det var den enda val du kunde. Ja, nej, jag kunde faktiskt att de har en... Narvala har en tand som växer rakt fram och ser ut som ett horn. Tanden kan bli upp till 3 meter lång och såldes på 1500-talet för oerhörda summor som just enhörningshorn. Men om det där är en tand, vad kallar de då såna grillspett? Men vad har den för funktion? För de kan inte spetsa fisk på den, för då kan de ju inte äta upp den. Då hänger den. Nej, men man misstänker att det kan vara som en lejonman, att det är någonting som ser snyggt ut. Mm. Så där på fågelhanden kan... Ja,
Sen spred sig det, då skulle alla ha det. Det här är ju Narvas hipsters. Ja, det är snart dags att avsluta intresseklubben för idag. Men först ska vi prata om det man gör allra, allra sist. Det är dags för berömda sista ord. Så vad sa de som var inne när deras tid var ute? Det ska vi prata mer om nu. Vad står det på Spike Milligans gravsten? Jag var här först. Nej, det kunde ha gjort, men det... Jag sa ju att jag var sjuk. Står det på gravstenen. Jag sa ju sista ordet. I told you so. Jag sa ju att jag var sjuk. Alltid. Ja, en sjuksköterska frågade Stan Laurel hur han mådde. Vad svarade han då? Hälften så bra som min kollega. Nej. Jag skulle hellre åka skidor. Dog han sen? Sen dog han strax därefter. Ja. Oj, förlåt. Ja. Det kan man svara i alla möjliga tillfällen. Ja, det kan man faktiskt. Nej, och då frågade sjuksköterskan, för det var ju inte riktigt sista, det kom en mening till. Åker ni skidor, herr Laurel? Nej, men jag skulle hellre göra det än att ligga här och få sprutor i kroppen. Ja, men det är inte lika roligt. Men det var mer sanningsenligt. Ja, absolut. Nej, man måste ju ha något bra. Jag hörde just någon släkting som hade dött och samlade hela släkten runt sig. Och så precis när han dog sa han, jag är besviken. Och så... Oj, vad hemskt. Snacka om att skuldbelägga och så drar man alltså. Vad var Marie Antoinettes sista ord? Ja, men det var någonting till bödeln. Var det, va? Ja. Mm. Jag säger att din skäggskatt är betald. Nej, hon sa ursäkta, jag gjorde det inte med mening. Och varför sa hon det? För att hon råkade driva på hans nyputsade skor. Ja. Mm. Hon trampade honom på foten. Nej, men han hade putsat dem själv, det var IKEA-effekten, han blev skitsur. Det är klart. Det är klart. Så var sista ordet sagt. Allt som återstår är några siffror. Hur har det gått med poängen idag, tror ni? Ja? Jag tror att det har gått riktigt bra. Ja. Kvällens paret Beckham är Annika Land som vann på 5 poäng. Därefter har vi Brangelina Babben Larsson med -2 poäng. Dagens Glennisén, Anders Jansson med -3 poäng. Yeah! Och så avsnittets Anders Jansson, David Batra med -27 poäng. Yeah! Intresseklubben är slut för idag, men vi finns alltid med dig som @iklubben eller #intresseklubben. För att inte tala om på svt.se. Ha en trevlig kväll och hej då!